God dagens mina damer och herrar och välkomna till poddar red. Mitt namn är David Hallberg. Bert Karlsson. Ja, det är Oskar Wanborg på andra sidan här. Och så har vi vår fina gäst här i mitten. Han är våran lärare i film och vi har haft jävligt roligt ändå. Och så är han också pojken som försvann, eller som sprang iväg, eller låtsades snarare vara sjuk sist han skulle ha en... Exakt! Exakt, inte igen. Det är för problem med hälsan. Ja, jag förstår det. Jag kan inte dricka klorin varje månad. Det blir lite jobbigt såhär. Det var kul. Du kan gå över med pratet. Nu är det tillbaka igen, så. Ja. Så vi kan egentligen göra poddreda med dig som vi försökte med för veckan sedan. Ja, precis. Mm. Jag hade bihålig information och det får man inte ha. Ja. Eller hur? Nej. Nej, och det fula är, vi tror ju inte dig för fem öre för det här, vet du. Det gör vi inte. Vi gör inte det. Vi tror inte bara, det finns inte en chans att du skulle kunna ha bihålig information sådär. Ja, liksom. Ja. Och så att det var över dagen efter, för du kunde komma in till skolan, du kunde prata med folk, du såg bra ut. Men så fort du skulle vara med på poddar så var du antingen sjuk eller upptagen. Gud. Okej. Okay. Ja. Då så här. Vi har lite frågor till dig så här, som vi har ställt på tidigare och vi ställer alla praktiskt taget alla. Mm. Hur länge har du jobbat här som lärare? Jag har jobbat här sedan 2015, då blev jag anställd och innan dess jobbade jag 2 år, så 5 år kan man säga. Jag började vicka för 5 år sedan, så blev jag anställd för 3 år sedan. Mm. Ja. Nice. Ja. Jobbade du som lärare innan eller har jobbat någonting som lärare Jag har innan? Gjort fruktansvärt mycket olika saker. Jag är inte utbildad lärare, men för massa år sedan så jobbade jag som konsult och datalärare i Göteborg på så här yrkeshögskola. Och då undervisade jag i design, webbdesign, flash, hur man gör hemsidor, trycksaker, rubbet. Mm. Sen tog det slut och sen har jag jobbat massa andra saker som grafiker på Arbetsgångskuriren. Mm. På Lindlex PC-support. Och så är jag väl en datanörd ändå. Och det märks inte på lektionerna. Nej. Det märks inte när du har så jobbigt med att titta även på YouTube. Ja, det är skitprogrammet. Det är premiär är bra. Men du kan inte använda YouTube. Det är inte gjort för människor. Det är lite roligt för hälften av våran utbildning på film har ju kommit från YouTube. Ja, men inte gränssnittet på YouTube. Det är det vi pratar om nu. Det är ju inte gjort för människor. Eller hur? Ni kan hålla med lite grann i alla fall. Det känns ju som att de förstör sig själva hela tiden. Och bara gör det svårare. Ja, visst är det så. Mm. Ja. Ja. Gud. Du bor här i Alingsås? Ja. Jag bor ganska nära skolan. Jag promenerar hit på en halvtimme. Ja, du hade ett nyårslöfte. Det var förra året, om jag minns rätt, så hade du nyårslöftet var att du skulle gå till skolan varje dag. Ja, och det håller jag. Du håller fortfarande? Inte varje dag jag jobbar. Ja. Så att det gör jag. Jag gick idag. Du gick idag? Mm. Nej, vad gjorde du innan du började gå till skolan? Jag kröp. Du kröp? Nej, jag tog bilen faktiskt, men sen... fick min fru jobb i Ingared, så då har hon bilen varje dag. Varför inte köpa egen bil? Nej, det är för dyrt tycker jag. Ja. Kör mycket med veteraner där. Ja. Det är ingen skatt på dem. Speciellt när man hellre lägger pengarna på målargrejer. Det är bra. Mm. Men du kan ju köpa en vit bil och måla den. Då blir det ju lite av en konstgrej för dig också. Det var lite långsökt, men jag ska tänka på saken. Tack för tipset. Köpa en fin elbil. Mm, det vill jag göra. Elbil, ja. Mm. Men då blir det billigt och bra. Ja. Förutom skatten. Men dyra att köpa bara. Ja. De har väl ingen skatt alls, tror jag. Det är skattefri. Och sen får du köpa sådana här laddningsstation som du kan koppla in hemma. Ja, men det ingår oftast när man köper elbil. Det är bara att dra förlängningskabel från väggen. Den bör
du behöver en transformator för att det ska fungera tyvärr. Kör in i väggen, kör in i bilen. Vad är problemen? Och kör inte in bilen i väggen. Jo! Nej, då kan vi lite problem. Jo, det är exakt vad du ska göra. Du ska köra in den rakt i väggen. Och så ska det helst vara bucklor på den. Du tar tillbaka. Det är exakt som man hanterar en e-bil. Ja. Gud. Så mina damer och herrar, då har vi kommit till den punkten. Då det är dags för oss att sätta Per här i Electronic Super Challenge. Aj. Och skripen här. Ja, då är vi redo för Electronic Super Challenge. Ja, det är vi. I det fina, heliga spelet Electronic Super Joy. Det kommer bli roligt att se den här nya säsongen av Electronic Super Challenge och se vilka kommer ligga högst på leaderboarden. Jag. Ja, men det är en sak. Jag tror inte jag kommer komma igång här faktiskt. Nej. Att jag vet hur jag ska trycka här. Men ta det lugnt, vi har lite nyheter för Poddare 2.0. Jaha. Mm-hmm. Vi har Baby Mode, där du får en enklare bana. Ja. Och vi har Death Mode, där du får en svårare bana. Death Mode, aha. Ja. Så vill du köra det vanliga, Baby Mode eller Death Mode? Jag tror jag kör en Baby Mode faktiskt, för jag är ingen spelare alltså. Ja, men då kör vi så. Då går vi tillbaka till en väldigt klassisk bana, vilket är Club. Nej, det är inte Baby Mode. Det är inte? Mode. Nej, Baby Mode, det är bara den första. Aha. Ja. Och beroende på hur bra det här blir så kanske första ändrar betydelse. För först så ska du göra en träningsbana. Sen så kommer man på den första riktiga banan. Och beroende på hur bra du gör så kanske det där blir första banan också. Ja, det finns stor risk för detta. Ska jag trycka på enter eller vad får jag göra? Här har du musik för spelet, vad du vill ha. Åh, oh, det här. Nu. Skillnaden nu mot när vi körde detta live är ju detta att nu hör inte jag och jag har ingen större kontroll förrän efter vi har spelat in det här. Så det här är ju on demand. Jag får ett öga. In the war of rock and roll, you lost both legs. Defeating DJ Deadly Sin. Skills, jaha. You lost your entire body to an evil wizard. Hemska saker det här. This is the story of your quest. To get revenge for your butt. No. And now. Där har du P-tangenterna. Ska du gå fram och tillbaka med? Mm. Händer inte så mycket, nu måste jag hoppa här då. Ja. Och hur gör man det? Sätta. Det är en liten knapp där. Aha. Det är svår knapp där. Åh. Och hur ska jag gå nu då? Döden direkt. Ja, du kan hålla ner den höger pin medan du klickar på sätta för att hoppa. Okay. Och då hoppar du längre. För så fort du släpper pilen så slutar du flyga i luften framåt. Det finns vissa spel som är så avancerade och som klarar av att göra det. Nu ska jag köra nu? Ja, jag ska göra någonting. Nej, kör bara för fattig. Man hör på kraftdrycken att jag kanske inte har en dator kvar snart. Japp, de är rätt aggressiva. Så missar jag stjärnan. David. Alltså, ja. Han missar stjärnan, eller hur? Nej! Och där hoppar han ner. Det är bara att tänka till här, känner jag. Ja, kom igen nu. Han taggade till och så bara hopp. Nej, då man inte hoppa precis. Man hoppade tidigt där också. Ja, det är bra att tajma detta. Det går inte bra det här. Ja, där får man det är därför det är underhållande för oss. Ja, exakt. Ja. För vi ska få klippa det här. Vi ska klippa ner det här till the best of moments. Shit, jag ska göra här då. Lite... Och så ska jag försöka hoppa på en stjärna nu då. Japp. Jaaa! Ska jag fortsätta där känner jag? Ja. Ja. Det är bara att fortsätta åt höger. Det är bara fortsätta åt höger? Ja. Mhm. Det kan bli väldigt underhållande. Ja, om det kan bli.
shit, vi hade ju skitroligt den där hoppa bara. Nu taggar vi till och så hoppar bara. Hur länge måste man spela det här då? 6,5 minuter sen så får det ju upp. På baby mode, vilket är jätte... Jättebra. Tekniskt sett så har jag inte kommit hit till den banan, men beroende på hur du presterar så kanske det här blir... Ska vi se om vi kan ta båda stjärnorna här nu då? Ja. Då ställer man så här lite grann kanske. Då skiter vi i defs, va? Nej. Nej, du räknar defs post. Fan. Men jag tycker, jag känner mig själv rätt nöjd med min insats eftersom jag inte ens har spelat något. Det här känns som att sitta och korrigera text i InDesign. Live alltså. Jaha. Ja, då har du gjort det. Vilket är jättekonstigt. Att jag korrigerar text i design. Och dessutom att det går upp live. Mm. Det är få förunnat att missa en stjärna där bara så. Ja, man kan. Jag kommer inte längre. Men lite mer flyt har jag förut, va? Känner du att jag har liksom tre svarta öar här? Eller i alla fall den här svarta. Man ska inte prata med sina intervjuer samtidigt som man spelar. Nej, jag märker det. Du kanske ska koncentrera dig. Så vi ger en tyst minut. Ja, vi är om en tyst minut. Jag ser det. Okej, då är det så att Per har avlidit. Då får vi ta en tyst minut. Nu blir det spännande. Nu ska jag hoppa lite grann då. Alltså. Alltså det var för lite grann. Ja, jag kanske hoppade lite mer. Om du tycker det här börjar bli tråkigt, för nu är det bara samma bana hela tiden. Jag ska titta på bakgrundsfärg i alla fall. Nej. 6 minuter var ju... Det är, du är inne på tredje, så att det är, ja, du är på god det. Väg till det. Gud, 6 fucking minuter. Vad gör jag? Då blir jag nästan väldigt seklamp i... Jag kan ta alla mina missar här bara, klicka upp det till en extended miss. Jag vet, jag skulle kunna göra så mycket roligt med det här materialet. Det kommer väl hända mot slutet av året också. Gud. Den final best of. Ja, fan. Mm. Vi la ju ut best offen. Ja, den har sett. Den har du sett. Mm. Vad tyckte du? Ja, bra. Du måste... Nej, där ska du gå framåt också. Du, då måste du behöva båda fingrarna här. Och båda järnhärmen också. Sätta här och pila. Ja, vi sätter det. Vi säger så. Och jag frågar, hur bra din järn här med tanke på hur det går här? Ja, det undrar jag själv också faktiskt. Om det har någon hjärna efter det här. Nej, det här är bra träning. Du lär dig koordination. Ja. Simultankapaciteten är ju under all kritik. Nu ska vi se här. Wang! För mycket. Ja. Men då blir det lite wang nästa gång för wang. Då går det inte bra. Ska vi se. Kolla. Jag höll pilen hela tiden där. Nu, kolla här. Det går ingen bra heller, men det är lite roligare. Det går fortare. Nej. Titta nu på det här nu. Du ska titta på det här nu. Du ska hålla på att göra massa annat. Ja, göra massa annat. Jaha, för jag kan göra massa annat. Ja, samtidigt. Ja. Jag simultan, inte jag har ingen. Ja, jag kan vitta på den här. Nu känner jag mig som Nintendo Game här. Det var så nära! Bonus is fun, står det, eller? Bounce is fun, står det. Japp. Stjärnorna är väldigt bunzy. Nej! Ska man hoppa fortare där direkt, eller vad gör jag för fel? Du måste hoppa på båda stjärnorna. Precis över det vita på andra stjärnan måste du släppa Peter-jantan fram. Ja, jag har ju liksom... Det är så nära. Jag tycker det är ändå rätt bra för att aldrig ha spelat dataspel. Är det nu vi ska påpeka att... Ja, du går fram! Nej! Nu! Det var den mappen! Det går framåt, Det är fingrarna på den vägen. Halv minut kvar tills du kan ge upp. Okej. Fast den är 6. Ja, okej. 30 delar så bra. Ja, det är ju det nöftet när vi har haft innan. 30. Detta är baby mode. Det betyder att vi kommer dubbla hans score. Som om det vore han landar på en speciell scoreboard.
Jag har aldrig kommit förbi stjärnorna någon gång. Här. Ja! Yes! Vi har nästa checkmark. Var försiktig. Var är jag nu då? Där är jag. Nu ska jag hoppa lite grann. Så kör jag. Ja, nu måste du hoppa över och ner på den där jävla checkmarken. Och så fall. Där lyckas du. Det här tar ni med, va? Just den sista tar ni med. Det är det där. Men vi råkar med sidan. Så sätter ni 2.48 där. Och så tar ni den flaggan direkt. Jag litar på er grabbar. Ni kan inte det med er, eller hur? Ja, visst. Måste jag köra med nu? Du kan. Du får faktiskt ge upp vad du vill. Ja, nu har jag ju blivit taggad här. Ja. Nu kommer vi sitta här fram till lunchen. Då. Sätena. Oh, då ska jag backa här, tror jag. Då ska jag springa. Oh, jag ska fram. Bang! Nu ska du klicka på X när du är över dem där, då. Det säger den nu, liksom. Ja, det går din förvarning. Jag fattar hur mycket jag spelar dataspel. Jag sjunger extra, så fattar jag inte vad jag ska göra. Men det är schysst musik. Jo, ja, det är det verkligen. Vill du fortsätta eller ska nej, du? Nej, inte alls. Fortsätt. Då, mina damer och herrar, så var Electronic Super Challenge klar. Och vi går över till vårat inslag som är ifrån Estet. Profilen som är på torsdag eftermiddagen kommer här. Hej och välkomna till Estetprofilen här på Hjälmared. Idag så har vi en trevlig gäst med oss som heter Hjalmar som sitter och målar just nu. Hjalmar, det är väl okej att prata med dig en liten stund nu? Ja, det är helt okej. Ja, vad tycker du om Esteten här på skolan? Ja, vi har det så trevligt här på Estet. Vi sitter och målar och vi gör skulpturer och ser nu. Och så ser vi konstiga fåglar där borta, men det skiter vi just nu. Det är fint här, vet du. Ja. Så vad håller du på att måla just nu? Min favoritperson här i världen. Mm. Våran rektor, Mikael. Ja, det är vad jag målar. Okej, kan du visa oss målningen? Den ser ut så här. Ja, det är en väldigt fin målning. Och våran kära rektor, Mikael. Ja, det är det. Ja, vi får tacka för att du gav oss din stund, Hjalmar. Så får du lycka till med målningen. Det här var allt för oss. Då har ni sett inslaget som är idag taget på Estetprofilen. Vi fick då träffa på våran elev Hjalmar. Han såg lite bekant ut dock. Tycker inte du det? Jo, det känns som han har varit med tidigare, men jag vet inte var. Det är nog bara lite konstig känsla. Hur som helst, vi får tacka för oss. Och tacka för att du kom hit. Ja, det får vi verkligen göra. Och så syns vi nästa vecka med ett nytt poddared. Ha det så bra. Kanske inte nästa vecka, det är påsklov. Ja, det är sant, det är sant. Nästa vecka. Nästa vecka. Ha det så bra, så ses vi. Hej på er. Poddareden, podden som tar er på